glatt på läktarplats. Det kan vara värt att tala om också att det är gatufest i Sundsvall, den årliga sommarfesten. Ett riktigt bra skott och det är mål! Och vem är det? Om inte Fredrik Holster, till en vi highlightade här bara för några minuter sedan. Och det är en riktig karamell som han får på. Titta på det igen, på Holster som gör sitt fjärde allsvenska mål. Mål för andra matchen i rad. Titta på det här. Driver in och det är en sjukt bra smäll på bollen. Roger Isolt. Helg. Ja, det är en ny karamell. Det är mål igen. Historien upprepar sig för Sundsvall, precis som i den allsvenska uppstarten mot Häcken så är det Holster och Hell som målar. Det går igen, en riktigt bra träff, men det skottet ska väl ändå Gustav Jansson ha under kontroll, eller? Eriksson har ytan framför sig. Kan utmana Stefan Olander. Gör sig också. Tar sig förbi. Ja, det är reducerat. Det är Magnus Eriksson som gör det. Fick snart på glida genom Sundsvalls försvaret och reducerat till 2-1. Med mindre än 10 minuter kvar av den första halvleken. Ja. Snackade om Eriksson inför matchen. Där visar han prov på sina färdigheter när han gör sitt sjätte allsvenska mål den här säsongen. Petrik Zubi. Forsberg rensar undan. Tom Pettersson. Ja, försöker nå till någon. Det är kvitterat. Sundsvallsspelarna tittar ut mot linjen och väntar på en offside. Flagga som aldrig kommer upp. Det är 2-2. Åtvidaberg är tillbaka i lika läge. Det är Tom Petterssons eleganta brytpassning som leder fram till det hela. Den är inte bara elegant, den är strålande här till Tinnerholm och bollen in då. Och vem tror ni är där om inte Viktor Prodell som gör sitt tionde mål för säsongen? Myrestam. Härlig crossboll över till Lundström. Forsberg. Fredrik Jonsson. In mot Eklund. Och Sundsvall gör mål. Sundsvall tar ledningen med 3-2 i den 85:e spelminuten. Och det är Johan Eklund, skyttekungen som värvades från Brage inför säsongen, som gör sitt fjärde allsvenska mål. 3-2 till Sundsvall. Den andra halvleken där Åtvidaberg varit något bättre laget. Med ett mönsteranfall från Sundsvall här. Riktigt fint anfall från hemmalaget. Och avslutet där det. Christian Bergström. Skickar in bollen mot Möller. Till Prodell och det är kvitterat! Det är kvitterat! Och gjorde bytet. Skillnad. Firma Möller Prodell ser till att kvittera till 3-3. Och då blir man så där glad om man rest från Östergötland till Sundsvall. Viktor Prodell med sitt andra mål i matchen.
Bergströms härliga lyra fram. Och så starka targetspelet av Oskar Möller.